här sidan området. Springer ni i stugan med? Vad gör det då? Jag sa att vi ska springa i stugan med dig. Men någonstans upp till, ser dem. Det är 1, 2, 3. Ja, ser dem. Ska de göra dem? Nej, vänner med sida. De skjuter inte sidan för att upptäcka oss. För annars skapar vi bara, Robin, kom in hit istället. Kom in. Jag har inte haft något lika kurra gömma ungefär. Kurra gömma med blir.